Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av Bass Simulator 18 här på min YouTube-kanal. Vill du som sitter och kollar och vill du prenumerera på min kanal, då klickar du på prenumerera-knappen och sen så följer du mig på min kanal. Och glöm inte att klicka på ringklockan för då ser du vad som händer här på kanalen. Men nu tänkte jag att vi skulle köra lite lokal buss. Så haka på. Vi ska köra natt. Tänkte att vi skulle ta och göra. Och så ska vi så. One ticket, please. Yo. What should I get to eat now? Fast food? Junk food? I think I'll try some street food. Thanks. Here. So, bra. Of course. Where is it? Ah, here you go. Ja, det var bara de som klev ombord. Oh, I'm sorry. No, my phone battery drained again.
right on time. So. This is the right line. I don't want to end up stranded before. I need several tickets, please. Då ska vi se. No, sorry. I need to work on Saturday. Thanks. I already showed you my ticket. Bra. Of course. Here you go. Where is it? Ah, here you go. Bra. Where is it? Ah, here you go. What? Well, how did I end up here? Next stop, North Spoke. Right on time, thank you. Bye. I hope this is so? The right. Ticket, please. Stranded in Port Amber again. No, she was it. Oh my gosh. Thank you. How often do you want to see it? Oh no, I forgot it. Oh, det var inte bra. Of course, here you go. What? Of course. What I call good service. In I hate to be a nuisance, but goodbye. Please lower the ramp. A ticket, please. So let's see what's it. Don't. Thank you. I don't feel like working. I already showed you my ticket.
Here. Here you go. How often do you want to see it? Where is it? Here you go. Så, nu kör vi tillbaka till garaget. Thank you.
Så där. Det såg ju superduper ut. Sen vill jag ha råd att köpa någon till buss kanske. Jajamensan, tyckte du om den här videon som du satt och tittade på? Då kan du klicka upp en tumme upp. Och tycker inte du om den här videon, då klickar du ner en tumme. Eller så söker du upp mig på Instagram och följer mig där på Instagram. Men nu tänkte jag ta och tacka för mig och sen ses vi och sen på återseende.